Tjena! Det är jag som är Kent Buske. Ja. Åtminstone tidigare hette jag det. Numera går jag under namnet Lustig-Åke. Lustig-Åke 2.0. Ja! Så är det. För den riktiga Lustig-Åke, han är ju död. Men när han avled så absorberade jag och assimilerade hans livskraft och hans själ. Så nu är det jag som är den nya Lustig-Åke. Lustig-Åke 2.0. Ja! Så är det. Ja. Jävla götta, alltså. Ja. Oj. Jag är nog en liten smula full. Ja. Det beror på att jag drack 3,5 fettöl för någon timme sedan. Oj. Jag svettas som ett jävla vildsvin här inne just nu. Ja. Antingen är jag slut i burken. Eller så är det fyllan som gör att jag svettas. Jag vet inte. Jag får göra sån här research och undersökning senare och ta reda på hur det ligger till. Ja! Men det tar jag hand om senare istället, för nu orkar jag fan inte. Så är det, ja. Ni kanske undrar varför jag är klädd så här. Men det är fan hemligt! Ja! Så det tänker jag inte berätta. Nej, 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 nej. Jag vet att vissa kommer att klaga över att jag inte berättar. Men det bryr jag mig inte om. För jag är nämligen deltidsegoist också. Jo. Herre jävlar du. Ja. Oj. Det spänner i ledfan. Fy fan vad det pockar. Jag får nog ta sån här Ipren eller något lite senare. Då kanske det blir lite bättre. Ja. Oj. Oj. Allihopa. Allihopa. Oj, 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 oj.